I B här då så ska jag lösa samma uppgift men med hjälp av den naturliga logaritmen. Så istället för att ta LG 2 här så tar jag då och tar ln på båda sidor. Så då blir det ln 2 multiplicerat med x är lika med ln 5. Jag tar och dividerar med ln 2 på båda sidor. Och får då att x är lika med ln 5 dividerat med ln 2. Och det här är då mitt exakta svar. Och så sen kan jag få ett närmre värde genom att slå det här på miniräknaren. Då ska jag försöka vara lika tydlig som i A. Jag gör en parentes här. Tar ln 5. Slutparentes delat med början parentes ln 2. Sådär. Execute för beräkning. Och då får jag 2,321928095. Som är ungefär detsamma som 2,322. Sådär. Så ni ser att jag fick samma resultat i både A och B. Och det vore väl konstigt om det här värdet X skulle få något annat värde. Bara för att jag valde en annan metod att lösa den.